Alfa, yo voy a leer, no es que a veces me va a necesitar un banano, eso es el... Gott med glas vatten också, eller hur? Ja, så det var när jag åt en banan och drack glas vatten. Ja, ni får ha en riktigt solig torsdag idag. Hej då!